Föräldrar ni kan var ett projekt som drevs av RBU som står för Rörelsehindrade barn och ungdomar. Jag hade förmånen att få vara projektledare. Och tanken var ju att man skulle hitta mötesplatser för föräldrar och för syskon och anhöriga. Och där man skulle försöka både ge och få nya kunskaper, nya tankar kring att leva då i familjer där någon hade en funktionsnedsättning då. Och i vårat fall då så var det ju till barn och ungdomar som hade neuropsykiatriska funktionsnedsättningar. Vi har ju riktat oss till föräldrar då, men även hos syskon och framförallt pappor då. Det är ofta så att mammorna tar mycket initiativ och har lättare att prata med varandra och har lättare också att ta kontakt med varandra. Pappor blir mer isolerade. Det är också en tanke att man ska kunna få så pass mycket nya krafter så att man kanske tillsammans med andra bildar andra saker och gör nya idéer, nya tankar, precis som några i projektet har fått på olika sätt. Och det är väl också det som visar på hur man kan stärka som föräldrar och verkligen visa att vi föräldrar, vi kan verkligen bli starka. Om vi inte är starka så kan vi bli starka och då kan vi utvecklas ännu mer. Och det tycker jag nog att projektet har visat också på i många sammanhang.